Hej! Känslor är energi och information. Känslorna är vår absolut viktigaste informationsbärare. När vi förstår våra känslor blir vi trygga, modiga, kraftfulla, smarta och harmoniska. Vi behöver lära våra barn vad känslor är hur man känner igen de olika känslorna. Att det är naturligt att få olika känslor och att det är oerhört viktigt, inte minst för den mentala hälsan, att prata om känslor. Det ger dem kraften att kontrollera sin energi och sina känslor bättre. Det ger barnen den lugn och trygghet de behöver i mötet med andra människor och situationer. Kunskapen om känslor rustar också dina barn med den oerhört viktiga egenskapen att förstå andra människors känslor bättre. Vilket hjälper barnen till sunda och givande relationer. Det ger dem styrkan att möta och interagera med andra människor på ett äkta och för dem givande sätt så att konflikter och missförstånd kan undvikas. En liten glimt av ilska, en bok om stora känslor. Hej, jag är Lugna glimten. Jag är här för att lära dig hantera stora känslor. Som glimten ilska, när den väl dyker upp. Vad är en glimt av ilska för något? Ilskna glimten är också känt som arg eller aggression. Ilska är en av många olika känslor vi kan uppleva varje dag. Andra känslor är nedstämdhet, ledsen, oro, orolig, ångestfull? Vi har alla dessa känslor inom oss. Vi mår bäst när vi har lugna glimten närvarande. Det är bra att ha små känsloglimtar men när de blir stora, när de blir för stora, det är då du inte mår så bra av det. Så nu är jag här för att lära dig hur du ska lugna ner din arga glimt till en liten lugn glimt till mig. Arga glimten eller ilska kan dyka upp när du känner dig frustrerad, rädd och sårad. När du är i balans är det lättare att hantera de här känslorna. Och jag känner till en speciell trix för att få din arga glimt att lugna ner sig. Vill du lära dig? Ja, gärna. Låt mig se din hand. Föreställ dig fyra röda glimtar på dina fingrar. Och en grön glimt på din tumme. Precis så där. Nu, repetera efter mig. Räkna glimtarna från ett till fyra. Och en till, tapp! Nu, fyll dina lungor med lugn luft. Och fyll dina glimtar med kärlek och omvårdnad. Nu när du vet vad du ska göra. Låt oss ta en närmare titt på något tillfälle när din arga glimt dyker upp. Nåväl, det här känns bekant. Minns du när du skulle göra något nytt men det inte gick så bra första gången? Det här kan vara väldigt frustrerande. Se hur stor den arga glimten blev. Jag kan inte rita. Så tricket är alltså när du känner för att vråla, när du känner för att vråla, borde du Börja räkna dina lugna glimtar på fyra fingrarna. Tapp, tapp, tapp och en till tapp. Exakt, så snart du börjar räkna talar du om för din arga glimt att det är dags att lugna ner sig och bli lite mindre. Räkna de lugna glimtarna på dina övriga fyra fingrar från ett till fyra. Säg efter mig tapp, tapp, tapp. Och så en gång till, tapp. Nu, fyll dina lungor med lugn luft och fyll dina glimtar med kärlek och omsorg. Titta hur den lugna luften lugnar ner den arga glimten. Jag mår så mycket bättre nu. Var och en har sin egen konst. Stil. och jag tänker inte Jämföra mig med andra. Jag lär mig hela tiden och blir bättre och bättre. Jag är fantastisk precis som jag är. Det måste inte vara perfekt. Det måste inte vara som andras. Det är mitt sätt. Jag är så lycklig att jag är lugn igen. Och kära någon. Här är ett annat exempel. När den arga glimten Arga känsloglimten blir för stor. Jag vet att när någon tar din leksak så kan du bli rädd för att du aldrig mer får tillbaka den leksaken igen. Eller hur? Det där är min leksak. Ge tillbaks den! Istället för att vråla och stampa med fötterna, försök lugna ner din arga glimt. När du lugnar ner dig så kommer du att inse att hon vill bara leka och inte försöka ta din leksak och vara elak. Räkna känsloglimtarna från ett till fyra. Träna! Tapp, tapp, tapp. Och en gång till. Tapp! Se det funkar. Den arga glimten är hälften så stor som sin tidigare storlek. Nu fyll dina lungor med lugn luft och täck dina glimtar med kärlek och omsorg. När du är lugn och det är lättare att hantera situationen kan du fråga. Varför tog du min dinosaurie? Jag trodde vi lekte jaga dinosaurien. Låt oss titta på några andra tillfällen då den arga glimten kan dyka upp. Till exempel när du känner och tror att du har tappat bort en leksak. För i min dinosaurie, det är svårt att hitta den eftersom den arga glimten har tagit över dina sinnen. För att se och tänka klart. Nu när du har räknat till fyra på dina fingrar, tapp, tapp, tapp och en gång till, tapp så ska du se att det blir mycket enklare att hitta den. Den är i leksakslådan ju. Eller? När du försöker skapa ett mästerverk men råkar spilla färg då försöker den arga glimten, ilskan och frustrationen Ta över dina sinnen genom att blåsa upp sig till en jätteballong. Min målning är saboterad. Ibland gör den arga glimten svårt för dig att se de underbara och fantastiska sakerna runt dig. Men så snart du lärt dig. Lärt dig att räkna glimtarna på dina fingertoppar. tap, tap, tapp och så en gång till och fylla dina lungor med lugn och kärleksfull luft. Så ser du. Du ser att du har lika stärka dig. Din lugna glimt. Och därmed kan du se och upptäcka allt fantastiskt som finns runt dig. Och allt fantastiskt som du hela tiden gör och skapar. När du är lugn är det lättare att tänka och se alla situationer på ett lättare och bättre sätt på allt och allting? Alla situationer blir lätta att hantera. Kom ihåg, du har makten att lugna ner den arga glimten när den försöker växa sig stark och ta över och sabotera för dig. Träna och träna så blir du duktig på det. Räkna glimtarna nu med mig på dina fingrar. Tapp, tapp, tap, Och så en gång till. Tapp. Nu fyll dina lungor med fredfull, kärleksfull, lugn luft. Och fyll dina känsloglimtar med kärlek och omtänksamhet. Kom ihåg det. Ha det fint.